Ja, dels så publicerar vi ju nätpriserna varje år så att, och på det sättet så att kunderna ska kunna se vad som händer och det blir tryck på företagen. Vi sitter också här och bedömer i vilka fall det man kan uppfatta prisnivån som skälig. Men det här är ju en avvägning som ska göras, konsumenternas intresse av låga priser. Å andra sidan så måste ju företagen få in så mycket pengar så att de kan göra de investeringar som också i framtiden får el med god kvalitet ute i näten. Ja, bredband, det ska ju bli var mans egendom, låter det som. Och bredband, det framställs också som lösningen på alla problem som har med internet att göra. Men många skriver och ringer till oss och är missnöjda med de bredbandstjänster som olika företag säljer till sina kunder. Långsam överföring, många avbrott är typiska klagomål. Vi ska börja med att titta på vad menar man egentligen med bredband. Bredband har inget med bredden på själva kabeln att göra. Det handlar om hur snabbt man kan skicka och ta emot information på sin dator. Hur snabbt det ska gå för att man ska få kalla det för bredband är inte bestämt. Men ett mått som ofta används är att det ska finnas en kapacitet på 2 megabit per sekund. Med 2 megabit kan man ladda hem 60 sidor text i sekunden. Med ett vanligt telefonmodem kan man ladda hem ungefär 1,5 sida text i sekunden. Bredband är alltså cirka 40 gånger snabbare. Än så länge är det långt ifrån alla som kan få bredband. I glesbygden till exempel är det svårt. För att få bredband måste man i de allra flesta fall dra en ny kabel till huset. Och att dra en ny kabel ute på landet där det är glest mellan husen kostar för mycket. Andra gången då det är svårt att få bredband är om man bor hos en privat fastighetsägare som inte själv vill bekosta kabel till och i huset. Ja, vi pratar om bredband och då är det förstås lätt att tänka sig en slags bred autostrada som går någonstans där nere i underjorden, men så är det förstås inte. Det här, det är bredband. En grön, rund kabel som det sticker lite trådar ur så här, och det här är optiska trådar som det kallas. Graham Close i Jakobsberg, han nappade på Stjärn-TVs bredbandserbjudande. Stjärn-TV, de använder sitt tv-kabelnät för förmedling av internettjänster. Och sen så kallar de det då för bredband. Det här skulle vara både snabbt och billigt, lovade Stjärn-TV. Men det är inte särskilt billigt och absolut inte snabbt, säger Graham. Att surfa med Stjärn-TVs internettjänst Cello är som att köra på en motorväg istället för en krokig landsväg. Med Cello kan du surfa riktigt snabbt till fast pris. Jag har blivit nästan religiös. Det är precis det man har väntat på. Tröttna på långsamma modem. När Graham Close fick Stjärn-TVs erbjudande om snabb surfing så nappade han direkt. Med bredband skulle han till exempel kunna sköta en del av jobbet hemifrån. Men någon motorväg som Stjärn-TV lovar blev det inte. Det blev snarare motorstopp. Det blev mycket sämre än med modem. För att modemet är långsamt men det funkar i alla väder. Det är inga plötsliga avbrott och det går hyfsat snabbt. Här var bara avbrott 5-10 gånger om dagen. Gick ungefär samma hastighet som modemuppkopplingen. Under de senaste månaderna har Graham försökt få problemen fixade. Men trots många timmar i telefonkö och många e-mail till Stjärn-TV så fortsätter krånglet. Om man nu lyckas komma fram till dem, vilket man oftast inte gör, för att efter ett par, tre, kanske 4 timmar, då ger man upp och lägger på. Man har inte hur mycket tid som helst. Och är det ett avbrott så vet de inte vad det beror på. Och det som är allvarligast, om man mejlar till dem, de svarar ju nästan aldrig. Graham är långt ifrån den enda som har haft problem med internettjänsten. Det har varit hemskt mycket strul med uppkopplingen. Allt från långsam uppkoppling till att det inte går att komma ut. Så jag undrar om inte Stjärn-TV trixar med oss svenskar och lurar på oss uppkopplingar som inte ens kommer i närheten av bredband. Sedan vi fick internet över så kallade kabelnätet i slutet av november 99 så har det inte varit annat än så. Ja, vi har ju haft ett antal brister som vi har
ja, också gått ut med och informerat våra kunder att vi så att säga, identifierat dem. Och ja, som har bottnat i att vi har växt väldigt fort och kanske inte tillräckligt bra förutsåg så att säga, den tillväxt vi fick mycket, mycket, mycket snabbt. Enligt Ulf Johansson så har Stjärn-TV under de senaste veckorna förstärkt både nätet och sin kundtjänst. Och han lovar att internettjänsten inom kort ska fungera som utlovat. De som betalat för bredband men där det inte fungerat ska kunna få pengar tillbaka. Man ska inte behöva betala för en tjänst där man så att säga, inte har fått det man har lovat. Och det står vi för så att säga. Så att där gör vi kriterierna egentligen individuellt bedömt då. För Graham har anslutningen till Stjärn-TVs bredband blivit en dyr affär. Förutom de fasta avgifterna till Stjärn-TV har han dessutom känt sig tvungen att ta kvar sitt gamla internetabonnemang eftersom bredbandet inte fungerat. Det är helt bortkastade pengar. Det är ingen som helst nytta eller glädje av den här tjänsten. Ingenting alls, utan det bara innebär problem. Så jag skulle hellre ha varit utan och kommit in kanske vid ett senare skede när allting fungerade. Sen betalade glatt 300 kronor i månaden och bara surfa. Ja, det har ju varit väldigt mycket strul för Graham. Är det vanligt att det ser ut så här? Jag är rädd att det är ganska vanligt, och särskilt när man bygger med kabel-tv-teknik, då finns det risk att man får sådana här problem, särskilt om det är ett gammalt kabel-tv-system. Det är alltså, kan man säga att det är ett kabel-tv, är det ett dåligt sätt att köpa bredbandsservice så att säga? Gammaldags sätt att bygga kabel-tv-systemen gör det väldigt svårt och komplicerat att köra dataöverföring på dem, och då finns det risk att man hamnar i de här problemen. Du, när du säger att det är ganska vanligt att det blir så vansinnigt struligt som det blev kring Graham, vad beror det på då? Ja, för jag menar, det är ju inte bara strul med tekniken. Man kommer inte fram på supporten och det är svårt att få besked. Det är ju även den typen av strul. Ja, dels har man valt kanske en allt för komplicerad teknik, men att man inte kan klara supporten och stödet, det är ju väldigt illa, och det verkar man ju inte ha planerat någonting för. Och jag är rädd att man för det första inte har tänkt på den tillströmning av kunder man får, och att kunderna får sådana problem att man har byggt upp en kundstödsorganisation som är tillräckligt omfattande och har tillräcklig kompetens att man kan svara på frågorna riktigt. Men säger du egentligen att många av de här som säljer internettjänster, de har inte tillräckliga kunskaper egentligen för att sköta sitt jobb? Ja, jag upplever det så att det finns väldigt många av operatörerna som har för få tekniker för att bygga riktigt bra nät och som har för liten organisation för att klara av att ge stödet. Okej, vi ska göra som så att vi ska titta på vilka olika tekniska alternativ det finns när det gäller bredbandslösningar, alltså att köpa internet via bredband. Ett alternativ, det heter ADSL, och det här är Telias bredbandsalternativ där de använder de telefonledningar som redan finns. Det här systemet, det begränsas till de som bor max 3 kilometer från en telefonstation, och det här finns också bara i några få städer. Kabel-tv då, alltså som i Stjärn-TVs fall, det är där bredbandsuppkopplingen erbjuds via en kabel-tv-nät som redan finns. I ett nytt, modernt nät så skulle det här kunna fungera ganska bra. Radiovågor, ibland erbjuds bredband via radiovågor, men för att det här ska fungera så måste man bo nära. I stort sett ska man ha fri sikt till en basstation. Och sen då ett fjärde alternativ, ett riktigt datanät där kablar dragits speciellt för datatrafiken. Det är det bästa alternativet med i stort sett obegränsad kapacitet. Om vi tittar lite grann på det här ADSL-systemet som Telia erbjuder, är det ett bra alternativ? Det är i alla fall ett alternativ under en övergångstid som kan fungera ifall man bor relativt nära telefonstationen och det moderna kablar dit. Man är dock låst till att ha Telia som leverantör som det ser ut i dagsläget, så att det finns bara en att välja på med den tekniken. Det har definitivt en övre gräns för kapaciteten. Det här A i ADSL står för att det är asymmetriskt och det går olika fort till och från användaren. Det går hyfsat fort till användaren men relativt långsamt från, vilket då innebär att användaren kan hos sig inte sätta upp en server som tillhandahåller information på internet. Man kan inte köra särskilt fort i den riktningen. Men alltså, vad säger du? Vågar man satsa på det systemet och tro att man får ett hyfsat system? Det borde kunna fungera. Men jag tror inte att man kommer att ha det som en lösning för den framtida användningen, utan det är i väntan på någonting bättre. Men och sen har vi då den här, alltså bredbandssystemet, optikkabel. Är det här som är enda lösningen som är en bra lösning? För att man ska kunna skala upp det här så att alla ska kunna få
internetanslutningar med hög kapacitet som verkligen fungerar, då måste man använda fiberoptiska kablar för att förmedla signalerna, åtminstone fram till 100 meter från abonnenten. Men vad ger du för råd? Då ska man helt enkelt säga nej till andra alternativ än det här alternativet. Det beror på hur bråttom man har. Men man kan ju hamna i läget att man vill lösa det här idag, och då nöjer man sig med att inte få det som definierades som bredband 2 megabit per sekund, utan man säger att okej, det duger med att vi får en fjärdedel eller en tiondel av det, bara vi har en fast uppkoppling, och då kanske någon av de övriga teknikerna duger under en övergångstid. Men på sikt så bör man nog räkna med att det kommer fram fiberoptik, och det är den vägen man får sin anslutning. Men kan man också räkna med att det kommer fram överallt i landet? Alltså, är det ett rättvist system, om jag säger så? Det är väl inte säkert, för att ska vi få ut det här överallt i landet, i hela landet, då krävs det nog också att stat och samhälle går in och ger ett stöd till de mindre tätbefolkade delarna. Marknaden kommer nog bara att bygga där det finns tillräckligt underlag för att snabbt få ekonomisk avkastning. Du, någon gång här i mitten av maj har jag förstått att IT-kommissionen kommer att precisera vilka krav man ska ställa på leverantörerna för att de ska få kalla det för bredband och så vidare. Vad är det för typ av krav ni kommer att ställa? IT-kommissionen har sammanställt någonting som vi kallar en specifikation av en internettjänst. Och det är en teknisk specifikation som på ett objektivt sätt visar vad är en internettjänst, hur ska det här fungera, hur fort ska det gå, hur långa fördröjningar ska det vara? Man ska kunna mäta mot andra abonnenter i landet, mot punkter i USA, och veta vad det är man verkligen får, att man preciserar det här. Och det här har tagits fram i ganska stor överensstämmelse med många av internetoperatörerna i landet, och vi hoppas att det ska bli rikslikaren för hur man specificerar kvaliteten när man ska ha en internetanslutning, en fast internetanslutning. Om man inte behandlar det på något vis, då kommer det att spricka upp med tiden. Och det kommer dessutom att bli grått, som alla känner till. Det är dags att plocka fram penseln och fräscha upp träet på altanen. Men hur väljer man uteolja? Billigt på macken eller dyrare hos färghandeln? Med lösningsmedel eller bara med vatten? I nästa plus får du råden du behöver för att olja rätt. Ja, Stjärn-TVs löfte om ett snabbt och effektivt internet med deras bredband Cello, det var inte mycket värt för Graham Close. Istället blev det massor av avbrott och mycket väntan.